SFI. Vatten, vatten, vatten. Här kommer lite nya ord. Det regnar. En regnbåge. En båge är så här. Vatten. En vattenpöl. En vattenkanna. En vattenkran. Ett glas. Ett glas vatten. En vattenflaska. En vattenkran. Han faller. Ett fall. Så fall, det är när du ramlar neråt. Ett vattenfall. För vattnet ramlar neråt. En sjö. En å. En å, det är vatten som är smalt och långt. En bäck. Den är också smal och lång. Men den här är liten. Jag kan hoppa här. Ett hav.